Hej och varmt välkomna till ännu en fredag och ännu ett Quizaleta live. Programmet har ju fått en liten ny tappning. Istället för att Axel och Fabbe möts vecka ut vecka in, så kommer vi se lite nya personer framöver. Idag inget undantag. Välkomna Tobias och Jesper. Tack så mycket. För det. Tack för det. Jesper, hur är läget? Jo, men det är bra. Kul att vara tillbaka i det här programmet. Det var ju ett tag sedan. Jag var väl programledare där mot slutet efter mitt fiasko tillsammans med Gusten. Det gick ju helt åt helvete och det var en riktigt svag prestation från oss båda. Väldigt besviken över det. Men nu är man tillbaka ensam här och möter ju en rival. Men som jag har respekt för. Tobbe har ju bra koll, så att det här blir tufft. Ja, det kanske blir ett lite nischat program på de sakerna ni kanske kan lite extra. Känns det bra eller dåligt, Tobbe? Jag anar ju vad du menar. Att det kan bli lite FPL-relaterade frågor. Ja, England också kanske. Ja, lite så. Och där hoppas, eller antar jag att vi är relativt likvärdiga. Men det är kul. Det är första gången jag är med. Jag är med här. Det ska bli jäkligt spännande att se. Det är lätt att sitta framför tvn. Liksom, och jag har ju följt programmet. I princip sett varenda program liksom. Men det är nog lättare framför skärmen än när man sitter här. Jag är lite nervös faktiskt. Så är det. Men fåtöljerna är ni ju bekväma i. Det var ju inte länge sedan vi satt här och gav FBL-rekar. Det är ju, jag ska inte säga att det är lättare. Men det gör vi varje vecka nu i nytt format som sagt. Det kommer gå så här. 10 frågor. Sen kommer det komma några karriärer. Sen 10 frågor till och sen avslutar vi med ett väggspel. Ja. Frågorna kommer vi få se här om allt sköter sig. Chatt har vi med oss där. Och så hoppas vi att chatten försvinner då så att det inte blir några fuffens i det hela. Men om ni känner er redo så gör jag detsamma. Yes. Och då skriver vi här och det. Exakt. Ni skriver där. Ni kommer få exakt samma fråga. Så försök dölja era svar. Och sen så när ni har kritat ner så avslöjar ni. Och så kanske det blir någon närmast vinner. Då är det som sagt att den som kommer närmast vinner. Men också sätter man exakt så får man 2 poäng. Sen kan det förmodligen bli otroligt svårt. Men första frågan då. Ska vi dra upp den direkt? Se om vi får med oss den på skärmen. Där har vi den. Vilken målvakt har plockat mest poäng i FPL 21-22? Alltså denna pågående säsong. Man har den här listan framför sig varje dag. Så det här ska ju sitta. Verkligen. Men den är jävligt svår. Man har ju sin målvakt liksom. Sen kollar man inte så mycket på övriga. Nej. Jag chansar. Hur många är ni resonerar kring här? Om ni ser ett antal. Jag vet faktiskt inte. Målvakter byter man inte så ofta. Nej. Och jag kan inte säga att jag sitter och kollar. Det är mardröm om jag ska få gissa massa fantasyhistoria här. För det är jag svag på. Jag ser att vi fortfarande har chatten med oss. Nu ser jag att den försvann. Perfekt. Men det verkar som att ni har... Nej, jag kollade faktiskt inte. Jag har redan skrivit när jag kollade. Och då tror jag att jag har fel. Men får ni avslöja era svar här då. Mig. Jag tar ändå Ederson. Ederson säger Tobbe, Ramsdale säger Jesper. Det är Alisson. Det var 144 pinnar. Är Ramsdale ens nära eller? Oj, jag vet inte. Det är sånt vi har chatten till. Alisson har med aldrig haft. Hur många poäng har Ramsdale tagit den här säsongen? Och gärna Ederson också får ni skriva i chatten. Jag stod mellan Alisson och Ederson. Det känns nollorna gör mycket alltså. Det där är liksom ingen... Men är det den här säsongen Alisson det är ingen kunskap att ha. Nej, det är en chansning. Ja, är det den här säsongen Alisson har en assist? Ja, det är det väl va? Ja. Jag ser hur mycket just det gör. Ekdal hade hon. Ja. Jag tänker att Ramsdale fick ju så mycket... Oj, jag är inte ens nära. Du var närmare där. Men jag tänkte att Ramsdale får ju så mycket bonuspoäng. Och de har ju hållit många nollor. Och han har väl... Nej, för inte stått allt igen och stod här vid någon nollor. Ja, han var ju svag start. Vilka
Fråga nummer två. Ja. Vilka tre Premier League-klubbar har Kennedy spelat för? Okej. Okay. Den Kennedy. Den Kennedy, ja. Det var nästan så att jag började fundera på vem. Man be om en ny penna. Min är ruskigt. Okej, då ska jag hitta en till. Jag kan upprepa att det var tre Premier League-klubbar, så ni inte funderar på. Vad är den nu då? Ah, jag har den. Det är någonstans i bakhuvudet. Det är ingen Big Six-klubb. Nej. Nej, men vi... Jag är klar. Nej, det är fel. Ja, jag tror också det här är fel, men... Ja, jag har fel, men två är rätt i alla fall. Newcastle, Chelsea, West Brom. Chelsea, Newcastle, West Brom. Ska jag West Brom också? Ja, och det är det jag på. Det är tyvärr Watford som är den tredje klubben. Ah. Det kan jag inte ens minnas. Det är sjukt att man tar fram West Brom, för där har man dålig koll. Det känns som att alla skulle kunna leda till West Brom någon gång. Ah. Vilken rivstart. Ja, nollor än så länge. Bra. I oss Serie A-frågor, där är vi bättre. Pennorna är dåliga. Watford, det kommer jag inte ens ihåg. Där, bra. Ja, den hade jag. Nej, det kommer faktiskt inte jag ihåg heller. Var han där? Var han under Premier League-sessionen? Han kan ha någon utlåning i Champions. Du funderar på om det är en fel, felformulerad fråga här. Nej, en match i Watford skriver någon här. Ja. Den är inte lätt att kunna. Den är elak. Ja. Men som sagt, krigar vidare. 15 minuter i Watford 2016. Ah, bra standard. Klart inte sitter längst fram i järnbalken. Shit alltså. Det är på samma frågor, det är den jag kan säga. Ja, men det är bra. Det är bra. Fråga nummer tre. Vilken säsong spelades den första Fantasy Premier League? Ja, men shit alltså. Ja, det är ju... Vad kan det vara? Ingen aning. Nej, ingen aning. Får bli chansning. Jag var inte med då i alla fall. Nej, inte jag heller. Nej, det var ganska... Jag vet inte exakt hur gamla ni är, men det är ett tag sedan. Nej, vänta. Det är lite... Vi gör så här. Man ska aldrig ändra egentligen. Nej, man ska inte det. Men vi gör så här. Ni måste ju skriva två årtal här, alltså en säsong. Så att det inte blir några förfens. Ja, vänder vi på skiten. Nej, jag är alldeles för... 02-03-07-08. Vi har vårt första poäng. Det är så. Snyggt. Jag tror att man ändrar då. Jag vet, man har ju sett de här raderna på de som varit med riktigt länge. Mm. Och då tänkte jag att då måste det ju varit mindre i början. Så det är alltid lite äldre än man tror. Ja, det är ju det. Nej, jag var helt borta så att jag... Ja. Jag började väl 11-12 alltså. Mm. Nej, kanske ännu senare. Nej, det var någonstans 12-13-14. Med bonus och poäng. Och, ja, jag vet inte hur mycket man har ruckat på det där. Chipsen har ändrats, men... Ja. Vi skyndar på lite här. Vilka bedrövliga frågor. Ja, jag har inte skrivit dem. Nej, bra. Skämt åsido. Nummer 4. 2012 vann Manchester City ligan för första gången på 44 år. Hur stor var segermarginalen ner till tvåan Manchester United? Ska se om vi får upp den här. Där har vi den. Då ska vi se här. Ja, jag har chanser. Jag har med. Nej, vänta här. Hur? Jag säger att det var målskillnad. Mm. Ja, jag tänkte det var väl Aguero-säsongen. Det var jag som började fundera på vad som stod fel i mitt huvud. Men Jesper, du har rätt. Svaret är 0 poäng. Det var målskillnad. 8 mål var skillnaden. Och det var det jag läste, så det slog lite slint. 8 poäng. Men otroligt nära med en. Ja, det var Agueros berömda där. Ja, exakt. Vilken match. Ja. Det var ju snack om matchfixning och grejer efter det, efter QPRs konstiga sista 5 minuter. Samtidigt stod upp för bra för att tro det, men det är klart att det kommer upp. Och det var väl lite så också. Det var väl supportrar och engelsmän som försökte dra efter något. Mm. Alltså, det var ju för att det var så otroligt jobbigt. Ja, liksom. Ja, men det är en så regisserad upplösning mellan två rivaler också. Liksom. Så det känns ju regisserat, men det var det ju inte. Fråga nummer 5, är vi redo? Yes, vi är redo.
1999 tog Manchester United hem Champions League efter en sen vändning mot Bayern München i finalen som slutade 2-1 till United. Vilka gjorde målen i matchen? Då söker vi alltså 2 mål för United och 1 mål för Bayern München. Ja, Bayern också. Bayern är svår, vet du. Men United är enkel, menar ni? Ja, det tycker jag. Nej, det är nej, det inte. Nej, jag får för mig att nej, jag vet. Nej, vänta nu. Jo, men jag tror det. Jo, men det tycker jag väl att det klarnar. Men inte på Bayern München. Ja, vi chansar. Ja. Då ska vi ha, men vi på skyltarna. Vi har Ole Gunnar Solskjær, Sheringham och Jenniker. Nej, kanske Janker. Janker, Sheringham, Solskjær, Janker. Ja. Det är Sheringham, det är Ole Gunnar Solskjær, men det är Harry Basler. Ja, det där målet, det ser man ju aldrig. Nej, det är vändningen som är grejen. Verkligen. Jag vet att jag tyckte att, jag kommer ihåg den här matchen man satt och kollade. Jag tyckte att Janke var... Var det Elber bra. Också? Det var lite senare kanske. Ja. Men det är verkligen som du säger, det målet pratas det ju aldrig om. Nej, och man ser, jag har ingen aning hur det såg ut. Min tes kring att det är litet engelskt fokus som sitter, det blev ju tydligt. Ja. Eller? Ja, verkligen. Ja. Jo, men så är det ju. Vi kunde engelsmännen. Ja. Nej, fråga nummer 6. Nämn, ska vi se om vi får upp den också. Nämn 3 svenskar som spelat i Bayern München. Vad heter han nu då? Oj, vad svårt det blev. Står den sista då? Nu. Det här kommer man ju... Alltså, räcker det med tillhört eller? Du måste fundera på det, men ja, det måste göra, för att jag ser en spelare här som inte... Du tänker om de måste ha representerat på en A-lagsmatch eller? Ja. Jag tror det behövs inte. Nej, bra. Och om ni är ute i kontrollrummet hör mig nu så får ni se till om det behövs. Men så som jag läser frågan så behövs det inte. Ja, du måste ju alla 3 för att få poäng då. Jag har inte ens en gissning nu på sista. Nej, men det är ändå det jag ska säga. Jag har ju några namn framför mig och det är ändå... Det är många spelare som jag vet absolut att ni kommer att jag har 3. Satan. Tror jag. Mm. Men det här är ju... Hur säker är du då? Nej, jag vet inte. Nej, toppar vi den, va? Ja, men jag tycker jag har varit ganska snabb genom frågan här. Så vill Tobbe tänka en 10 sekunder till så är det han får. Jag vill nämna... Har du låst dina svar så jag kan argumentera högt? Ja. Eller? Det har jag gjort. Ja, men det känns som att det är någon ung spelare som var där som man har glömt bort lite om. Jag blir... Men va? Vad är det du sitter och funderar på? Du har ju sagt att du har låst nu. Ja. Ja. Mm. Ja, men den måste ju vara. Jag blir bara så här osäker på om han var där, men det måste han ju varit. Nej, det här är så... Ja. Nej, jag får, nej, jag får vi ju faktiskt be om ett svar, ja. Ja. På Tobbes skylt har vi Nisse Johansson. Det är fel sista, det vet jag. Patrik Andersson och Schwarz. Nisse Johansson, Patrik Andersson och Lewicki. Lewicki är rätt, och de andra 2 är rätt. Vet du vem som också har varit här? Åbil var det jag tänkte på. Ja. Fan. Ja, dålig komprimerad grafik. Ja. Men Nils-Erik Johansson har vi, Björn Andersson, Patrik Andersson, Jeffrey Åbil, Conny Torstensson, Johnny Ekström. Norden Gerzic, finns han med där? Oskar Lewicki. Han stod inte med på min lapp. Men, för när jag gjorde research på honom inför 3-5-2 så tror jag att han har varit ungdomsproffs där. Men jag blev så osäker på om ni... Jag tror också det. Ja. För när jag gjorde research till exakt samma avsnitt så tror jag det. Men jag vågade inte ens ta honom, för jag tänkte att han finns nog inte med på listan. För det är så okänt. Så kom jag på Lewicki och det är lite mer känt. Han har inte, också, han har inte spelat i Bayern precis. Nej, det är inte bra. Men Jeffrey Åbin var det jag tänkte på. Ja, den var inte jag nu. Han var väl där i ungdomsåren, va? Mm. Ja, inte i seniora.
Jag har inte tagit in chatten så mycket, det är dåligt av mig. Men ni får gärna skriva om det är någon annan obskyr spelare eller känd spelare som vi har missat. Men nu frågade vi faktiskt om, jag tror Nisse Johansson tror jag faktiskt inte spelade någon avlagsmatch mot Bayern München. Det kan han inte ha gjort. Nej, Lewicki gjorde ju inte det. Nej, Lewicki gjorde absolut inte. Men jag tror inte, nej, Nisse gjorde aldrig det. Kanske någon kupp, men nej, jag tror inte det. Det är också någon mer jag får upp i huvudet som man har missat. Men ja, det är ett poäng till dig. Och vad har vi nu? Jag har tyvärr inte skåren. Vi kommer säkert få den. 2-1, vad borde det vara? Jag tror det är 2-1. Ja, det är tyvärr det. Ja. Till Jespers favör. Fråga nummer 7 då. Jeffrey Aubin har blivit svensk mästare med 2 klubbar. Vilka? Här kritades det ner fort. En tjänst som ni har. Ja. Ja, men jag blir osäker. Men jag måste chansa på det. Jag kommer... Ja, det är ju inte... Jag försöker bara vilka klubbar har han spelat i med. Ja, den här kanske. Just det. Ja. Ja, jag blir osäker. Det måste vara här. Mm. Mm, då kan ni få visa. Malmö, Halmstad, Halmstad, Malmö. Helt korrekt. Snyggt jobbat. Jag minns honom inte så mycket från Halmstad. Nej, det tog 10 år. Man har absolut inte vunnit något i Bayern. Nej, inte i ÖIS heller. Nej. Inte Gais heller kanske. Nej. Han var Gais, ja. Just det. Han var runt rätt mycket. Ja. 2000 vann han med HBK och 2010 vann han med MFF. Mm. Jag ska också påminna ni som är med oss i chatt och så vidare att istället för att vi nu kör Axel Fabbe varje vecka så har vi en lång tabell under hela säsongen som kommer att fyllas på. Och där kan ni se att Elas Fjäll toppar i den tabellen. Mm, jag hörde det. Vi har ju inte haft så många matcher än. Men, det är märkligt. Det kan ju vara en morot att försöka knipa. Ska vi se fråga nummer 8 om vi kan få upp den på... skärmen. Vilket Stockholmslag placerade sig bäst i Allsvenskan för, ja, blir det 12 år sedan, 2010? Mm. Alltså det här kan ju vara en kugge. Ja, det känns som det är. Finns det något annat Stockholmslag ni tänker på än de tre stora med den? Nej. Nej. Kan det vara så kuggigt? Det här med kuggis i form av att det är... Det fanns vissa tendenser bland vissa, alltså eller Stockholmslag runt där. Men ska man... Känner du dig säker? Nej, men eller jag vet ju vilka som, jag vet vilka som var bästa av de tre stora. Ja, okej. Men de kan inte ha kommit högt upp. Nej, men jag känner mig trygg i det här. Ja, jag är inte trygg alls, men jag måste gå på det jag tror. Mm. Då vänder vi och på Jespers tavla står det DIF, alltså Djurgården, och på Tobbe står det AIK, det är Djurgården. Det var det alltså. 10:e plats. Jag tänkte att det var BP. Jag vet att AIK var bedrövliga den säsongen. Mm. Bayern var inte med. Och att DIF slog oss var ju väldigt irriterande året efter ett guld. Men jag var lite osäker på om det var en kuggis med BP, men ja. Nej, jag kände ändå att de hade varit så högt upp. Nej. Det är så jävla, i och med att vi var så risiga då och ni vann guld innan, tänkte jag så här, ja, alltså Gnaget måste ju vara före det, all logik talar ju för det, men så var det ju inte. Jag kommer inte ihåg så mycket av den säsongen. Jag kommer ihåg faktiskt mycket, för jag trodde vi skulle åka ur. Ja, det var så illa. Ja, det var helt bedrövligt. Ja. 4-2 då! Lilla rycken! Dåligt! 4-2 från Djurgården till inte ens så... svag koppling, men Teddy Sheringham som det handlar om i fråga 9. Han har ju då spelat i Djurgårdens IF. Sheringham var också den som vann skytteligan i den första upplagan av Premier League 92-93. Hur många mål gjorde Sheringham? Ja. Ska vi ha korrekt svar då, eller? Ja, det måste väl vara. Korrekt eller närmast vinnare? Här ska det faktiskt vara korrekt svar. Okej. Ja. Nej, det är vårt kontrollrum som bestämmer. Då är det närmast vinnare och exakt rätt dubbla. Poäng, alltså 2 poäng. Ja, det är inte det lättare. I och för sig kan man bara... Nej, för det är svårt här. Ja, chansning. Ja, då får vi se vad ni har. 19-24.
Svaret är 22 och Jesper... Nej, jag tänkte skriva 21. Ja, ah, suddade ut det. Med ett mål närmare. Viktigt! Ja, fan. Viktigt! Lite dryck! Ja. Här är inte bra. Det är absolut inte över. Det är väldigt många poäng kvar att spela för. Ändra alltså reglerna mitt i det här. Ja. Det skulle ju vara närmast någon gång. Nej, jag tänkte att det, det kommer nog ännu en gång. Det är roligare. Sista frågan innan vi går in på lite karriärer då. Och den lyder, ska vi se om vi får upp den. Vem vann poängligan i Fantasy Premier League säsongen 2016-2017? Poängligan att i flest FPL-poäng. Exakt. Eller i mål och assist? I flest FPL-poäng. Har ni någon aning om hur bra ni var 2016-17? Året efter, nej. Nej, det var... Jag försöker bara komma på vilka det var som var bra den säsongen. Jag chansar. Nej, jag kan inte göra annat. Känns lite som att du kör lite med någon form av pokerface. Att du sätter chansen, men du har ganska nej, bra... Nej, men... Jag tror jag vet någon som har skytteligan. Okej. Okay. Jag är osäker. Det är ju något att gå på. Ja, jag är jättesäker. Jag pinpointar inte riktigt den säsongen. Men ja, vi kör på det här. Ja. Då vänder vi och på Tobbe står det Aguero och på din står det Harry Kane. Rätt svar är Alexis Sanchez. Mm. Vinner, eller tar mest poäng i spelet den säsongen. Liten... Han hade nog inte grävt fram. Säsongerna, vi letade upp och skulle se vilken säsong vi skulle ta. Det är ju bara Salah. Och sen är det Kane en gång och sen är det... Efter det här alltså. Och så är det, men det där är så där jag är helt urusad på. Ja. Det är mer som jag har glömt också. Jag har inte koll på en enda säsong förutom att jag vet att Salah har vunnit mycket. Men jag vet, som Arsenalsupporter vet jag ju minns ju att han hade den här säsongen. Men att den var så bra att han tog mest FPL-poäng, det är jag lite förvånad över. Mm. Så fort FPL-säsongen är slut, och släpper man den kollen där. Det är bara blicka framåt. Man vet vilken säsong det var i Arsenal. Se vad de skriver i chatten. Coutinho, Aguero skriver väldigt många. Men Samuel har rätt med Alexis. Snyggt! Ja, halvvägs in frågorna då. Mm. Och vi har 5-2 va? Ja. Ja. Är det karriären nu? Nu kommer det komma upp tre karriärer. Där eller? Nej. Där eller där. Det... Hoppas där, för att det här är jobbigt att se för mig. Ja, det får vi se. Kan vi köra chatten? De kommer på båda skärmarna, så då kan ni välja att vraka. Hoppas de kommer samtidigt. Ja, men kolla på den båda. Ja, vi kör båda den då, det är väl bättre. Ja, absolut. Och ja, det kommer upp en karriär och så klickar ni på knappen och säger du får... Alltså, det knappen, okej. Okay. Så ger jag ordet och då får du säga vem du tror. Och då ska det gå ganska fort. All right. Första karriären har vi här. Nej, ta bort. Vi ser inte... Nej, den har kommit upp på hel. Där har vi den på hel. Nej, men du, okay. Du får ta om den, ta bort den. Ta bort den. Vi får inte upp den i helskärm nämligen. Nu är den borta. Nu har ni fått se lite, men det var ju trist. Ja, men den, då får ni ta en ny. För den där kom inte upp på helskärm där. Ja, okej. Men jag tror inte vi... Jag är ganska osäker på om vi kommer få upp den på helskärm där direkt. Eftersom att de håller på oss. Du har omöjligt att se där. Vi får köra på den där. Vi får ta den där. Och så tar vi... Okej, det funkar. Och ska vi ta karriär nummer 2? Ska vi skippa då? Ja. Super. Det går väl att hitta en ny, va? Känner du att det hade... Nej, jag visste den, tror jag. Men skitsamma, vi får... Den blev lite... Ja, jag kollade tillräckligt länge. Var det Brad Friedel, eller? Nej, det var det... Jag gör en ny snabbt. Ja. Så går vidare till tvåan, så kommer... Ja, men du gör dem i den ordningen jag har det i mitt körschema här. Ja. Ja, perfekt. Jag tänker in det som nummer 4 nu. Ja, okej. Men nästa vi kör blir då vår andra karriär. Vi skippar den första vi hade precis. Ja, vi skippar den första. Ja. Mm. Det var det inte. Som nej, det var inte. Då ska vi se. Så. Där har vi karriär. Johan Elvander. Rätt. Ja, det är rätt. Ja, det räckte med de första tre egentligen. Varför har jag har fel i min? Det är därför jag blir lite förvånad. Jag kollade för långt ner. Jag måste kolla upp. Ja. Det är nästan så ni får med mig i kontrollrummet nu, för det står fel i vårt körschema vilket som vilken. Jag vill inte säga rätt när det är fel. Men det där är helt korrekt och du får poäng för det. Snyggt jobbat. Vi tar nästa karriär. Jesper? Jag
säger nu. Nigel de Jong. Nej. Fel. Fan, då vad, har dåligt. Du en, fan vad dåligt, jag vet. Då har du en chans, Tobbe. Men det ska också ske nu. Ah, jag har inte ens gissning. Vad fan är det? Är det Micah Richards? Nej, nej det är inte. Nej. Absolut inte. Nej, jag kommer på det. Jag... Fan vad dåligt. Jag har ju bara namn här, inte rätt ordning. Men det här måste vara Sean Wright Phillips. Ja, det är det ju, såklart. Åh, oh, vad dåligt! Ah. Ja, det är dåligt faktiskt. Ja, den var lite sur. Ja, det är bedrövligt. Man vet men att han har varit i väldigt stora klubbar och sen hamnade i Queen's Park och var bra. Ja, Sen nu är det ett mål han har på kontot och han har väl 26 i City. Mm. Men... Det var lite fel på årtalen där. Jag tänkte se... Ja, är det och sen i USA säger ju mycket i och med att det... Jag har en ting. Jag skriver in den i körschemat. Ja, då tar vi en sista. 5-3. 5-3, ja. Mm. Det är snyggt att du hämtar upp, Tobbe. Ska jag bara få... Kommer den till? Få in ett namn i mitt körschema så jag kan svara på vilken karriär vi får upp. Så till någon ska komma kan då. Kan bli Sean Wright Phillips karriär i alla fall. Ja. Där har vi den. Gud. Vad fan är det här då? Ja, men shit. Jimmy Floyd Hasselbank. Ja, det måste vara. Fan, nej, men jag skäms. Jag vet att det är så sent. Jag tycker det är dåligt, alltså. Var det låst för sig? Man kollar bara på några klubbar. Alltså, nej, men det är herregud. Alltså, det är ju en enorm skyttepunkt. Den på. Och så länge Anton gärna skriver in... Nej, men tog den på? Jag vet inte vad jag tog den på. Atletico Madrid vet jag att han var i. De åkte väl ur där med honom till och med. Ja. Man ska ju bara gå på sjåket där han var som bäst. Jag har på att kolla verkligen. På Cardiff och Charlton. Och tänker så här, börja med var han kommer ifrån, nationalitet. Nej, det var då uselt. Men som första klubb då, helt enkelt. För det står väl inte nationalitet du tänker? Nej, men han kommer från exakt. Holland och börjar där. Det exakt. Brukar ju stämma överens. Mm. Så man brukar titta första klubb, där kommer han ifrån. Hitta mest matcher mål. Och så försöka dra den där. Man förknippar han inte så mycket med Holland dock. Alltså han är ju holländare, men han var väl inte så stor i landslaget liksom. Han har inga större landslagsmeriter. Nej, precis. Var det alla karriärer eller? Det var alla karriärer om jag har förstått allt rätt. Du har ursäkt alla som kollar också att det blev lite stökigt. Men poängen fördelades väl ändå OK varsitt. Ja. 6-3 har vi. Mm. Så har vi många frågor kvar och sen har vi ett väggspel som är värderat till 2 poäng. Oj. Mm. Jag tror kontrollrummet är med oss. Så fråga nummer 11. Den tar an på vad vi precis pratade om. Brad Friedel är en av få målvakter som lyckas göra mål i Premier League. Mot vilket lag gjorde Friedel mål? Ja, det är bara någonting som dyker upp här. Nej, jag tror inte det är det, men jag chansar. Jag har ingen aning. Nej. Ja, klara. Det står Everton. Nej, jag skjuter. Men det var ju Howard gjorde ju mål va för Everton. Ja, jag tror att det var därför jag känns som de med. Det är tyvärr fel. Det är Charlton. Ja, okay. Nej, det hade jag aldrig på. Så. Klubb. Ja, då var det någonting som gjorde det var Everton ändå. Nu var det målvaktsmål. Ja, det är hög nivå på frågan här då. Ja, det kanske. Ja, men sen är det också några få gånger man kanske förväntar sig lite mer på karriärerna tycker jag. Trodde jag ni skulle ta. Ja, men det var svaga. Det var vi svaga. Men du hade ju rätt. Det var jag som sa fel. Kan vi få utan att tävla? Första du inte fick svara på var ju Brad Friedel som du sa. Ja, det var det va? Ja. Så det är något du kan klaga på efterhand. Ja, men det kommer jag absolut göra om jag förlorar. Vad tänkte du säga, Jesper? Var det första karriären i Brad Friedel? Exakt, den som blev lite dålig i grafiken här. Där sa jag att det inte var det, men det var det. Ja, det är väl den. Sjukt, han var ju Brönnby. Var han Brönnby? Ja, han gjorde ingen match där. Men ett mål. Där hade man ju, ja, det var ju starkt. Då hade nog jag aldrig tagit målvaktsgissning där på det. Nej. Fråga nummer 12 då. Nämn 3 målvakter utöver Friedel som gjort mål i Premier League. Har du 3 där? Jag har 2. Ja, jag med. Men... Det är alltid 2 som är... Jag tror inte det är problemet, men sen räcker ju alltid efternamn om det skulle vara så att man funderar på det.
Ja, nej, det är inte det som är problemet här. Det är mer att komma på vem fan det var. Det här känns rätt. Ja, chanser. Jag gjorde många matcher i alla fall. Nej, men jag tror jag har det faktiskt. Ska man ha gjort ett mål om man har gjort 500-600 matcher, Jesper? Nej. Stryker jag det här och det är fel nu, då går jag härifrån. Nej, jag har fel, men jag... Jag vet inte om jag har alla på mitt facit, men jag har några stycken och det är inte många. Ja, okay. Det är inte många. Mm. Båda har Howard. Du har Allison och Van Sar. Du har Robinson och Schmeichel. Robinson, Howard och Schmeichel är rätt. Ska jag bara dubbelkolla? Ja, han är så, ja. Och Allison är ju rätt och Howard är rätt. Men Van der Sar har inte gjort något mål. Många matcher som sagt. Många matcher som sagt. Men ingen mål, den sopan. Riktigt. 6-4 av det är för jävligt. Ja, ska det är bra att uppdatera mig på poängen, för där är jag inte med alls. 6-4. Vad har vi i chatten? Begovic. Men det såg vi här uppe. Någon vi har missat möjligtvis. Hiton skriver någon. Känns overkligt. Ja, det tror jag inte. Självmål kanske. Ja, det var fråga nummer 12. Då går vi till fråga nummer 13. För vilken klubb gjorde Paul Robinson flest matcher? Vet inte, men... Nej, jag måste ändå chansa på det. Ja, det är frågan, men... Nej, jag tror det är fel, men jag vet inte. Känns inte heller. Nej, vi gör så. Ja, ni är klara med det så? Ja. Ja, då vänder vi. Och det står Leeds och Tottenham. Rätt svar är Blackburn. Ja, det är Blackburn. Men då tänkte jag så här, Friedel har väl betat av där, men ja. Ajajaj. Dåligt. Dåligt. Ja, vi går vidare och stannar kvar på Blackburn, tyvärr. Fan, kanske. Inte för att frågan lyder, vad heter Blackburns arena? Är fråga 14. Oj, vad skriver fort där. Oj, vad skriver fort här. Nej, men shit vad jag är osäker. Det här är fel. Du kan tänka högt för du har låst in. Ja, jag är superklar. Ja, jag har fel här, men jag får ta den. Jag är dålig på det. Varför tror du att du har fel? Nej, men jag tror jag har fel. Det är en chansning. Tionde chansningen för dagen. Ja, det har nog ändrat namn på senare år, men den hette väl så i alla fall. Ni båda har skrivit Ewood Park och det är rätt. Ja. Nej, men jag vet inte. Jag trodde inte på det. Men det var väl det. Det är sån här kunskap som sitter i bakhuvudet. Det där sitter kvar från tips lördag. Ja, liksom, jag vet inte. Det var det. Ja. Det var, jag trodde verkligen inte på det. Men det var jag. Jag skrev det direkt. Jag trodde jag hade det. Poäng. Nu är det lite många gånger du har sagt att du chansar här, Jesper. Och det går igen. Ja, det är inte så smickrande. Men jag... Jesper Röndahl i Alla mot alla. Ja, exakt. Vidrigt. Vidrigt beteende. Nej, men jag tror det. Vad står det nu? Det står 7. Hade du, fick ja, 7-5 va? Ja. Och det är 6 frågor kvar och sen ett väggspel. Fråga nummer 15 kommer här. Mohamed Salah har poängrekordet i Fantasy Premier League. Ett rekord han tog säsongen 17-18. Hur många poäng tog Salah den säsongen närmast vinner? Nej, men alltså jag... Alltså, vad är en bra poängskörd? Alltså, liksom, vad är rekordet? Vad ligger det på? Liksom? Jag har ingen aning. Nej. Men vet ni ungefär vad Salah har nu då? Nej. Nej. Nej, faktiskt inte. Ja, men liksom så här, det är omgång för omgång. Som man går på sen så är det, sen har man ju sett det såklart, men det är ingen som sätter sig. Men ja, vi kanske inte är så förvånade, men jag kan ju avslöja att han leder just nu. Ja, det. Det kanske inte mig. Det hade ni kunnat gissa möjligt. Jag bara tänker, vi ska se här. Och nu är det återigen Fantasy Premier League poäng. Exakt, exakt. Poäng i spelet. Totalt. Ja. Ja, närmast vinner. Och är ni så skickliga att ni får exakt, då är det nästan så att ni ska ha 3 poäng och inte 2. Men vänta. Jag, bara, Jag måste ha den här. Förlorar den här, då är det tufft. Närmast vinner. Mm.
310-280, rätt svar är 303. Nej, men det den är viktig. Sant. Det är bra. Jag tänkte ta 300 först. Det är väldigt nära. Ja. Ja, hopp. Nu är det uppförsbacke. 8-5. Ja, men det är absolut inte omöjligt. Men det är frågorna då. Ta mig på. Ja, inte så stort. Med ett vägspel avslutar vi allting. Den kommer bli intressant och det är värt 2. Men först fråga 16. Ska vi se om vi får upp den här. Memphis Depay är en av många spelare som inte lyckades fylla ut tröja nummer 7 i Manchester United efter att Cristiano Ronaldo lämnat. Jag kan säga inte. Vilken holländsk klubb kom Depay ifrån? Depay kanske man säger. Ja, nej, det gick det fort. Ganska säker, väl. Eller jag är bort mig helt här. Nej, vi får se. Vänder vi bladen. PSV, och det är helt korrekt. Kommer från PSV Eindhoven. Och ja, det var ju verkligen inte en tröja han kunde fylla ut. Trots att han kanske... Jag vet inte, det kändes som att han inte fixade. Ser man tillbaka nu Premier League? Ja. Eller konstig position han har i Barca efter att ha gjort det väldigt bra. Ja, alltså, lite märkligt där. Barcas mått mätt för ett halvår sedan. Ja, eller ett år sedan. Verkligen. Och så har de blivit bra och nu har han inte plats längre. Nej, det blev inte riktigt som han trodde med den karriären. Mm-hmm. Inte för sent än. Nej. Nej. Hur gammal är han? 20. Nästa fråga kanske. Närmast inne. Ja, 25-26. Ja, nej, men jag tror han skulle möjligtvis lite äldre. Han kanske är äldre. Ja, det måste han vara. Han måste vara närmare 30 såklart. Kommer en 50-50-fråga. 9-6 va? Så vi håller koll. Ja, 9-6. Är du duktig på att upprepa? Man leder sig skit. Fråga nummer 17. Har PSV vunnit fler ligatitlar än Ajax? Ja eller nej? Vilket otäckt skratt. Ja, verkligen. Som att du visste det här. Ja, då hade jag skrivit. Jobbig fråga, för man känner ju kanske något direkt. Nej, sen men... vet man lätt att jag har fel när det är två val. Men det är lätt att övertänka en 50-50-fråga. Exakt. Ska man övertänka eller ska man bara gå på det man tror från början? Mm. Övertänk nu, Jesper. Ja, där kommer fel. Mm. Nej, och ni har rätt. Mm. Det har de inte. Ajax har 30. Det var kuggis, för 35. Man trodde ju verkligen på Ajax. Ja, 35 titlar. Man vet inte hur det var på 40-50-talet liksom. Nej. Kanske PSV var jättestarka. Mm. Nej, men det är väl ofta så med huvudstadslag att man, jag vet inte, är alltid där uppe. Ja. Framförallt så stor Ajax är idag också, så tänker man väl så. Jag läste någonting om Ajax idag, deras klubbmärke. Det är ju massa streck som gör en gubbe. Det är tydligen varje streck är en utespelare. Mm. Eller står för startelvan, så det är 11 streck i den där gubben. Mm. Mm. Ja, jag såg den också. Det är faktiskt, har man inte tänkt på? Nej, inte så mycket. Tobbe avslöjar just nästa fråga. Ja. Men okay. det är ja, jag såg faktiskt att någon retweetade den, men ja, då hade vi du haft rätt. Ja, jag tror faktiskt att det hade haft rätt. Var... Nej, men det kan inte du veta och jag kan inte stoppa det mitt i meningen. Jag såg att någon retweetade den ganska nyligen. Och Leonard men ta upp frågan och så kan vi visa för chatten, men vi tar inga poäng och sen går vidare till nästa. All right. Så frågan som Tobbe precis avslöja, den har vi här. Vad är det för speciellt med illustrationen av mannen som syns i Ajax klubb-emblem? Och det är det som du sa då. Den är ritad med 11 streck för att symbolisera de 11 spelarna på planen. Mm. Och det är inte kunnat om jag inte hade sett den tweeten idag. Nej, det hade absolut inte. Och du som heller. Jagar också, då ska jag få säga dig på en fråga. Ja, men jag hade faktiskt kunnat den. Ja, det var skönt. Jag hade gissat rätt. Exakt. Jätterimligt. Och, det är den go-to-gissningen där. Ja. Två frågor kvar, viktiga frågor för dig, Tobbe. Ja, det får man säga. Fråga nummer 19. Nämn 3 svenskar som spelat i Ajax. Nu skrivs det friskt. Ja, den kan vi. Ja, ja men ja. Jag tar bort den här för jag vill nämna den största också. Du har 4 alltså? Jag har nog mer än så. Alltså, det är, ja. Favoritfråga det tror jag. Fakt, nu blev jag lite osäker på den här bara för det. Ja. Det kanske inte är. Jo,
Ja, men det är klart att det är så. På Tobbe ser vi Stefan Pettersson, Kennedy, Bakircioglu och Ibra. Vi har Rosenberg, Kennedy och Zlatan, och alla är rätt. Peter Larsson också, gammal AIK-tränare. Peter Larsson har spelat där. Inge Danielsson har spelat där. Vi har en till som vi inte har nämnt. Spelar IFK just nu. Oj, det vill vi ju vara. Nu ska vi se, IFK nu. Är han? Nej, vänta. Ni behöver inte fundera på namn. Det här namnet har ni superkoll på. Det är en av de stora namnen i klubben. Vänta, IFK vänta. Länge. Va? Vart problematiskt, vart i Malmö. Då vart det lite problematiskt. Jaha, Sana. Det är Sana som spelat i Ajax. Lurigt det kan bli med enkla frågor. Ja. Nej, här fick jag första sån här, jag skrev Rosenberg först och sen låste det sig. Har han, är jag 110% på att han har varit där? Men det är ju, men ändå. Han och Kennedy var väl där samtidigt? Ja. Mm. Känner jag igen. En fråga kvar bara. Mm. Måste du ta den? Ja, det måste jag. Nu fick ni varsitt poäng här. Ja, 11-8. 11-8. Det är ganska bra poäng själv, måste jag säga. Men vi går in på dagens sista fråga och sen avslutar vi med ett väggspel. Jag ser också att chatten var rätt på det. Rasmus Wingen också, ja. Just var ju där. Häckenbacken. Ja, just det. Ja. Det var. Ja, sen var alla andra som skrivs med. Mm. Fråga nummer 20 då. Hur många gånger har Marcus Rosenberg vunnit skytteligan i Allsvenskan? Ja, vänta. Eller kanske. Vem har vunnit skytteligan i Allsvenskan flest gånger? Jag vet att vi hade på förra quizalet hade vem som har gjort mest mål i Allsvenskan. Det vet jag att flest det är stunder, men det var någon... Tobbe Hysén eller är det... Nej, det måste vara en gammal Dejs Nordahl eller sånt där. Jag är ju så otroligt dålig på när vi går längre bak i tiden, men... Ja. Det känns som någon sån gammal... Ja. Skånk. Ja, men jag är inte alls säker på det här. Men vi vänder. Ni är verkligen klara. Jesper har skrivit en gång, Tobbe har skrivit tre gånger. Det är en gång. Mm, jag visste att det var hans också, för att han har aldrig vunnit i Malmö. Nej, han har väl aldrig, liksom, det har väl aldrig varit hans grej att stänka in mål. Nej. Han har väl gjort väldigt mycket annat. Ja, han gjorde det. Nej, det var Halmstad-säsongen där, men precis. Han var bra på, han var ju en bra målskytt också, men det är några som har petat in den. Ja, det var den jag visste, sen tänkte jag, han har säkert haft någon i Malmö, men han har skrivit två, men jag har rört fel också. Många skriver ett i chatten, sen kan man ju fråga sig vilket lag Cool Beans håller på, det gillar ju inte att vara svårt att gissa. Jag vill säga, målskillnaden är viktig. Jesper vinner vägspelet, då går det upp i ledningen. Oj då. Mm. Det är en värd sak att nämna att... Du kan fjällleda det här, det är ju löjligt. Ja, nej, men det lär mig inte vara länge. Nej. Kanske bara i några minuter till om du tar det här vägspelet. Ja. Men som sagt, för er som inte hörde att vägspel om Jesper vinner vägspelet så går han högst upp i tabellen förbi fjäll. Vägspelet kommer vara så här, jag kommer nämna det för er. Och sen kommer ni ju få bara, ja, ni kommer få en liten stund att fundera och sen ska ni nämna olika namn kommer det vara. Och så skickas det över till varandra hela tiden. Väggspelet är de, ni har varit inne på det, det är de 20 dyraste spelarna just nu i FPL. Okej. Just nu? Ja. Men alltså, börjar då? De 20 dyra spelarna i FPL är den här som du leder, så du får välja att börja eller inte. Nej, då börjar jag. Ja, då kan vi dra igång... Då säger jag Sala. Korrekt. Jag säger Harry Kane. Korrekt. Då säger jag Ronaldo. Det är korrekt. Då säger jag KDB. Det är korrekt. Då säger jag Mané. Det är rätt. Då säger jag Sterling. Det är rätt. Då säger jag Son. Korrekt. Ska vi se. Säger Bruno. Det är rätt. Då säger jag Lukaku. Det är rätt. Det är lite svårare. Vad är 20 namn? Jag har tagit 9. Ja, nu är man inte riktigt lika säker här, men jag säger ändå Mahrez.
Det är rätt. Då säger jag... Oj, den här är lite lurig om den stämmer. Men jag säger Vardy. Det är rätt. Då säger jag... Lacazette måste vara, va? Det är rätt. Oj. Då säger jag Sancho. Det är rätt. Sjukt att Jesus är nog med där. Det är rätt. Alltså, då säger jag Rashford. Korrekt. Nu är det lite jobbigt. Ja, jag vet då. Jag har alltså sagt 15 spelare. Usch. Fan. Ah, det här kan vara fel. Timo Werner. Det är rätt. Nej, men jag säger Trent Alexander-Arnold. Det är rätt. Firmino. Rätt. Många är kvar. Två kvar. Jota. Rätt. Jag kan ha sagt fel. Det kan vara slut där. Nej, det är en spelare kvar. Vem är den sista spelaren, Tobbe? På de 20 dyra. Jag har ett namn, men det är nog inte det. Det är otroligt imponerande om du sätter detta. Nej, för fan. Vad får den sista? Det är skit. Du får gärna också fundera och kanske skriva ner. Ja, jag kanske ska gissa på någon, men jag vet. Jo, jag kommer gissa på någon. Ja, okej. Okay. Men då får vi skriva ner det namnet och så ser vi att du har varit ärlig i ditt svar. Ja, det är inte jag säkert att säga om det. Ja, men är det inte... Nej, det är det inte. Jag har ett namn här, jag tror inte det är det. Men jag säger Foden. Det är tyvärr fel. Ja. Alltså vi är ner runt 8, va? Ja, ni är på den som kommer på 18:e plats. Alltså 18:e dyrast. Oj. Så tredje längst ner på den men här listan. Men det är ju, alltså finns det inte... Jo. Jag tänkte Diaz. Nej, det är inte rätt. 8,0 nu. Jag vill verkligen inte säga att jag... Det är ingen Big Six. Jag har verkligen inte glömt. Gubbe, eller? Vad sa du? Är det någon Big Six? Det är det. Ja, det är det. Han kostar 8,4. Okej. Okay. Han spelar längst fram på plan. Är det Cavani? Det är Cavani. Ja, ah. Oh, den var inte nära. Nej, han var inte i pipen. Nej, Foden, jag visste att det var fel. Tyvärr. Ja. Men det är ruskigt imponerande. Det är också så här, det är inte omgång ett heller. Alla har ju skiftat och... Alltså, ja, exakt. Så att de kostar. Nej, men Trent är väl uppe på 8,5. De kanske tappade 8,4. Mm. Jesus var snygg. Den hade jag nog inte grävt fram. Nej, Werner var jag lite osäker på. Men ja. Jag visste att han gick ut lite högt. Nej, det var ju skit. Ja. Men det är ju skönt att du får vinna någonting i år. Grattis. Nu har vi medvind med här. Då går om fjäll, va? Du går om fjäll. 14-8, eller? Och så får vi hoppas att du har samma chansningar inför omgångens FPL. Ja, precis. Passar rätt, helt enkelt. Nej, men det här FPL-frågorna var ju ganska jobbiga överlag. Men... Den sista var kul. Den var faktiskt... Den fick man... Den det var lite kort. Ja, det var inte exakt vad ni gissade inför programmet. Nej, precis. Då sa ni mest poäng genom tiderna och lite sånt där. Men dyrast just nu. Ja, men det var bra. Jag hörde att ni nämnde något sånt. Men ni tog alltså 19 av 20. Det är bra. Ja. Det är väldigt bra. Jag hade... Som sagt, bränt den där sista. Det är väldigt många i, alltså, runt den här prisklassen. Alltså den dyraste är Salah på 13,3. Den billigaste är Jota på 8,3. Ja. Men där under är det hur många spelare som helst som har den där prislappen. Ja. Så det är väldigt många där, som Foden till exempel. Man är ju inte med på listan. Nej, det fanns nog ett gäng till mellan där. Ja, slutresultat 13. 14, va? 14. Det har de koll på. 14-8. 14-8. Ja, det var tungt. Men då var det inte närmast vinnergissningarna som gjorde, eller fällde avgörande i alla fall. Det var skönt. Nej, men jag tackar så jättemycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra jobbat du med. Och får jag ta med en fjäll då nästa kanske? Ja, kanske. Som sagt, vi kommer ju ha olika personer varje vecka och det kommer bli en lång tabell. Tack alla i chatten för att ni har varit med och vi ses nästa fredag.